Fru talman! Statsministern! Det är mycket prat om Husby här. Men det gäller inte bara Husby. Brandbergen, Bredäng, Farsta, Fittja, Flemingsberg, Fruängen, Hagalund, Hagsätra, Hjulsta, Husby, Jakobsberg, Jordbro, Kista, Norsborg, Rinkeby, Rågsved, Salem, Skarpnäck, Skogås, Skärholmen, Sollentuna, Solna, Spånga, Tensta, Vårberg, Vårby. Majorna i Göteborg, delar av centrala Malmö, Skäggetorp i Linköping, Stenhagen i Uppsala. Bilar brinner, containrar brinner, polisstationer brinner, tågstationer brinner, kulturarvet brinner, skolor brinner. Stenar kastas, brandbomber kastas, rutor krossas, poliser misshandlas, brandmän misshandlas, vanliga hedliga medborgare misshandlas. Fredrik Reinfeldt, hur långt ska det behöva gå innan ni inser att er ansvarslösa mångkulturalistiska splittringspolitik får den här sortens konsekvenser? Statsministern, varsågod. Ja, fru talman, så var det dags för Jimmie Åkesson och då var det alltså invandrarnas fel. Det var ju oväntat. Mina hjältar, det är de du vill göra till fiender. Där går skiljelinjen i svensk politik. Jimmie Åkesson, varsågod. Ja, fru talman, jag skyller inte på någon annan egentligen än Fredrik Reinfeldt och hans kollegor i regeringen. Det är svårt när man lyssnar på Fredrik Reinfeldt i den här diskussionen att inte dra parallellen till den stora branden i Rom för 2000 år sedan. Och inte minst då myten om den fiolspelande kejsar Nero. Det finns mycket att säga om den myten givetvis, inte minst att fiolen inte uppfanns förrän många århundraden senare, så att han kan omöjligt ha spelat fiol. Men fiolspelandet är ju bara en metafor. Det är en metafor för ineffektivitet, passivitet, usel politik. Fredrik Reinfeldt, det här duger inte. Det duger inte att stå och spela We Shall Overcome på fiol när huvudstaden i vårt rike står i brand. När kommer erkännandet, Fredrik Reinfeldt? När tänker ni erkänna att det är er ansvarslösa splittringspolitik som ligger till grund för det kaos som vi just nu bevittnar här i Stockholm och i andra delar av landet? ...om Kalle Waller som på ålderns höst drabbas av prostatacancer och därför behöver läkemedel för att ge honom några år till i livet när cancern inte längre går att bota. Men Kalle är, enligt staten, för gammal för att få läkemedel subventionerat. Människor som har slitit i detta land, byggt upp det åt vår generation och på ålderns höst borde få all den omvård och omtanke som de behöver, behandlar man alltså på detta sätt. Låt mig illustrera ett exempel på den orättvisa politik som övriga ni partier här i riksdagen idag ställer sig bakom och talar sig varma för. Under en 12-månadersperiod nyttjar en svensk pensionär och en illegal utlänning av samma ålder och vårdbehov den svenska sjukvården. Låt oss säga att de kontinuerligt söker vård för vanligt förekommande hjärt- och astmabesvär. Båda besöker sjukvården 12 gånger, en gång per månad, under ett år för besvär med astma och hjärta. Båda personerna tar sjukhustaxi till mottagningen vid 12 tillfällen. Båda hämtar ut mediciner 12 gånger, en gång per månad. Båda ligger inlagda på sjukhus i 7 dygn under året. Under året söker de också akut tandvård för tandvärk och för att laga 2 hål. En undersökning plus 2 återbesök med reparativ åtgärd. Av detta exempel framgår att en pensionär som har levt hela sitt liv i Sverige och betalt skatt kommer att betala 7490 kronor om året för den vård som de behöver. För den så kallade tillståndslösa utlänningen som uppehåller sig illegalt i Sverige uppgår kostnaden till 1830 kronor. Den svenska pensionären tvingas således betala 5660 kronor mer än den som bryter mot svensk lag. Man ger alltså privilegier till människor som aldrig bidragit till vårt gemensamma välfärdssamhälle och bryter mot svenska lagar. Det är skamligt. Och jag anser att politikerna från de 7 övriga riksdagspartierna borde skämmas. Herr talman, hela detta förslag bygger på en massa antagande. Man antar hur många som vistas i landet illegalt. För man vet inte. Man antar vilka kostnader förslaget kommer att innebära. För man vet inte. Man antar hur mycket vård som kommer att tas i anspråk. För man vet inte. Man antar att inte fler människor kommer att söka sig till Sverige när dessa privilegier nu kommer att ges. För man vet inte.
Antaganden, bedömningar och uppskattningar genomsyrar hela detta förslag. Man sjösätter alltså en lag utan att egentligen veta någonting. Bara det visar på ren dumhet. Jag har också nåtts av uppgifter om att remissinstanser inkommit med tillrättalagda remissvar. Man har inte velat ha sakliga underlag från tjänstemän. Detta vittnar om att förslaget är ett rent politiskt beställningsjobb som regeringen tvingats fram av extremistpartiet Miljöpartiet i sin uppgörelse om migrationspolitiken i juni 2012. Svenska skattebetalare ska nu vara med och finansiera och ge avgiftsfri sjukvård, tandvård och mediciner åt personer som trots Europas mest liberala migrationslagar inte har rätt att vistas i landet. Svenskar som har betalt skatt i hela sina liv ska behöva tigga och be om pengar för att kunna betala sina egna vårdkostnader och mediciner, medan personer som inte har rätt att vistas i landet ska få detta avgiftsfritt. Det är en djup orättvis, orättfärdig, svenskfientlig och skamlig politik som övriga sju riksdagspartier förespråkar. Jag kommer inte försätta en enda chans när jag åker land och rike runt med att påtala detta för väljarna. Väljarna ska klart få berättat för sig vilken politik som sjuklövern här inne unisont förespråkar. En politik som premierar kriminella utlänningar på bekostnad av svenskarna. En politik som premierar människor som inte bidragit till vårt gemensamma välfärdssamhälle på bekostnad av de som har byggt upp vårt land. Jag vill ha svar från övriga sju riksdagspartiers representanter. Ett ja eller ett nej. Anser ni att det är rättvist att svenskar inte har råd att betala för sin vård eller mediciner medan personer som vistas illegalt i landet ges privilegier som inte svenska folket har i form av avgiftsfri sjukvård, tandvård och mediciner? Denna fråga borde inte vara svår att besvara och därför så kräver jag ett svar från alla partier så att väljarna klart och tydligt kan höra det här från riksdagens talarstol. Ett ja eller nej. Är denna politik ni förespråkar rättvis? Herr talman, Sverigedemokraterna vill och det skarpaste avslå detta dumdristiga och orättvisa förslag genom att bifalla partiets reservation. Tack. Åsa Romsson, varsågod. Jag ska börja med att kanske bli provocerad tillbaka att kalla att man inte kan vara svensk för att man har också en annan kultur än vad man skulle kalla för den historiskt svenska i Sverige. Det provocerar mig ganska mycket, för när jag går omkring här i Stockholm till vardags och möter de invånare som bor och lever här så tycker jag nog att alla som åker på den tunnelbanan är svenskar. Jimmy Åkesson, varsågod. Fru talman, om jag åker tunnelbana i Tokyo, är jag då japan? Jag drar den slutsatsen av Åsa Romsons svar här. Fru talman, Sverige kunde varit paradiset på jorden. Med vår fantastiska natur, med det fantastiska svenska folket som lyfte sig själva från fattigdom till det förmodligen mest välorganiserade, rika och fredliga samhället på denna jord. För inte allt för länge sedan var Sverige också ett av världens mest homogena länder. Och den sociala tilliten var stor. Och på den tilliten byggdes ett välfärdssamhälle som i undersökning på undersökning visade sig skapa det lyckligaste samhället. Eller i topp i alla fall. Svenskarna lyckades. Ett välmående, rikt, fredligt samhälle med världens vackraste natur. Det är som en saga närmast. Men sen så kom ni. Ni som sitter framför mig idag, SD undantaget, och de som gjorde det innan Sverigedemokraterna kom in i riksdagen. Ni i sjuklöven som under decennier nu förvandlat sagan till en mardröm för allt fler människor. För allt fler av dem som en gång skapade det här paradiset. Jag var häromdagen i Göteborg och hälsade på en barndomsvän som bor på Länsmansgården. Mitt i smeten av alla skjutningar som sker i detta nya spännande Sverige som ni kallar det. Jag satt vid deras köksbord med honom, hans mor och en vän till familjen, en äldre dam runt 80 år gammal. Och hon berättade om utvecklingen i hennes område. Om hon inte känner igen sig i sitt Sverige längre. Hon sa till mig, citat, snart har vi inte vårt land kvar, slutcitat. Och det här var inte någon inbiten sverigedemokrat. Inte någon som ni i sjuklöven gillar kalla inskränkt, rasist eller fascist. Detta var en helt normal svensk dam, född och uppvuxen i sitt land. Som levt och jobbat hela sitt liv här.
som föddes i ett fattigt Sverige och som gjorde det till paradis. Som nu, på grund av er politik, inte längre känner sig trygg och inte längre känner sig hemma. Och hon är inte ensam, och det gäller inte bara våra äldre. Våra skolungdomar är kanske de som allra tydligast blir utsatta för er galenskap. Medan ni politiker, och för den delen vår fantastiska media, gömmer er i fina, rika, homogent svenska områden, packar ni på mångkulturen på alla andra och kräver dessutom att de ska gilla den. Ni vägrar själv leva i den. Det hyckleriet når inga gränser. Inför valet 2010 så var jag runt på skolor, och där såg jag igen det ni vägrar se, och det jag själv också har sett under min skoltid. Förtrycket mot svenskar, mobbningen, otryggheten och våldet. Ett mångkulturellt kaos där svenskar blir tillsagda av invandringen vad de får vara, vad de får säga och vad de får tycka. Varför tror ni att Sverigedemokraterna är tredje största parti i skolvalet? Varför tror ni att vi kommer slå vårt tidigare rekord i valet som kommer om ett år? Är det på grund av er fantastiska politik, mångkulturella politik? Vid ett besök i Kiruna för omkring 2 år sedan så träffade jag en skogssame. Det var en dam som var född i en kåta ute i skogen i Norrland. Hon och hennes förfäder bott där generationer och vårdat landet och älskade det passionerat. Men när hon kom till sin ålders höst så ville hon ha boende inne i Kiruna stad. Hon kan inte ta hand om sig själv ute i sin lilla stuga längre. Och då fick hon svaret av er igen att hon tyvärr inte kan få ta del av de här nya lägenheterna som byggdes. Och vet ni varför? Därför de valde ni att ge till ett gäng invandrade somalier istället. Jag vet att sånt här inte biter på er. Som ni sitter och hånler, inbillar er att bara inskränkta gamla svenskar som inte förstår sig på ett mångkulturellt lyckorike. Ni får er ryggdunkar istället från er lilla konsensusklubb någonstans, och sen så tror ni att ni gjort något gott när ni kommer hem till ett homogent svenska område. Men ni borde skämmas, och historien kommer döma er hårt. 52,5% av alla som sitter för de värsta brotten i Sverige enligt kriminalvårdens långtidsrapport är utlänningar eller folk med invandrad bakgrund. 30% av alla som sitter i våra fängelser är inte ens svenska medborgare, de är utlänningar. Detta är det som ett mångkulturella lyckorike har skapat. Och det är den här situationen som har skapat att en 16-årig tjej blir ihjälslagen utanför Västerås av en invandrad irakisk kurd som ni valde att inte utvisa. Man kan undra sig varför ni vill ha kvar denna mördaren i vårt land. Vi hade en 81-årig dam som blev nedslagen. Hon skulle hämta ut pengar från banken för att betala sin tandläkarvård. Blev nedslagen av en invandrad rom. Han blev inte heller utvisad. Hon skulle hämta de här pengarna för att betala tandvård. Ja, ni vet, den tandvården som ni är gratis illegala invandrare. Men ni förnekar alla de här faktorna. Ni förnekar de enorma kostnaderna vi har i invandringen. Ni förnekar brottsligheten som är invandrardominerad. Och ni förnekar att svenskar inte känner sig hemma i sitt land längre. Allt detta förnekar ni. Istället så går ni upp och babblar om utmaningar och lösa de här. Och säger att problemet inte är invandringen, utan problemet är att vi måste lösa problemen. Men då måste man fråga sig själv, vad är poängen med skapa problem i landet som vi inte har i första taget? Är det för att ni vill ha någonting att göra eller? Om inte det vore för er hade vi kunnat prioritera varm mat till våra äldre det dagens in. Om det inte vore för er skulle vi kunna ge de här 1,5 miljarderna till vår stora sjukhus som de bad om. Istället så valde ni att spendera det på illegala invandrare som är här i strid mot svensk lag. För detta är den enkla sanningen av det samhälle och det mångkulturella kaos ni har skapat under snart 30 års tid. Om det inte vore för er så hade Sverige kunnat vara ett paradis. Tack för talman. Sverigedemokraternas första talare i den här debatten anspelade en del i alla fall på kristendomen. Och jag kan för enkelhetens skull tala om att jag är medlem i Svenska kyrkan. Jag har tagit en hel del intryck av det kärleksbudskap som faktiskt finns i vissa delar av kristendomen. Men när man lyssnar på Kent Ekeroth så är det så otroligt osynligt det där med människokärlek, tolerans, öppenhet. Utan det är som om du, Kent Ekeroth, har levat i en frysbox och öppnat locket och stigit ut i det här otroligt, i den varma idyllen, och detta ska då vara Sverige helt historielöst. Jag skulle vilja fråga helt enkelt,
finns det inget samband mellan historiens folkvandringar runt om hela världen. Tack. Och vår egen tid, vårt eget land. Tack, Kent Ekeroth. Kan ni snälla sluta med era floskler varenda gång? Så ni säger absolut ingenting. Det blir snömos av allting ni säger. För att ni har ingenting att komma med. Ni kan inte prata om ekonomi, ni kan inte prata om kriminalitet. För hela all verklighet är emot er. Därför måste ni gå och prata om rosa moln när ni kommer att stå upp här. Det är löjligt. Nu ska vi prata om folkvandringen. Jag vet vad folk brukar ta upp i de här debatterna. Det är folkvandringen där när svenskarna flyttar till USA. Jag vet inte om det är den du tänker på. Ska vi prata om den lite? Då gör vi det. Fråga indianerna vad de tyckte om de invandrarna som kom till USA. Ifall du kan hitta dem också. De dog ju nästan allihop. Fråga indianerna i Sydamerika vad de tyckte om den invandringen. Ifall du kan hitta dem, för de dog ju nästan allihop. Fråga aboriginerna i Australien vad de tyckte om den invandringen. Om du kan hitta dem, för de dog ju nästan allihop. Där har du folkvandringen. Halleluja. Grattis. Är det ett bra exempel? Är det något annat exempel du vill tänka på? Om en fantastisk folkvandring som varit så berikande för dem. Fråga dem själva, så frågar de vad de tycker. Bengtberg, varsågod. Fru talman, jag antar att de här debatterna inte är till för att man ska leka recensent av varandras inlägg. Kent Ekeroth ger ett väldigt omoget intryck. Ett desperat intryck. Ett intryck att vara en väldigt rädd människa. Och jag undrar om det är den drivkraften som ni ska vinna så många procent på i valet. I så fall så är det väldigt, väldigt illa. Och jag tänker också på de barn som faktiskt är lika svenska som både du och jag och vem som annan här. Alltså de barn som adopterade, uppvuxna och bär på en dialekt till exempel. Tiden är ute, varsågod. Jag ska berätta för Bengt Berg vad som är omoget. Det är att inte våga se sanningen. Det är att inte våga se den uppenbara verkligheten som alla med lite sunt förnuft kan se. Du pratade lite innan om att jag har levt i någon skyddad värld. Det har jag inte gjort. Jag har levt i en mångkulturell verklighet. Jag har gått på de här skolorna. Jag var där. Jag såg det. Det var därför jag blev SD-are. Ni däremot, jag vet inte riktigt vad du lever, men jag vet vad Mona Sahlin levde på sin tid. Hon levde i etniskt homogena Nacka. Det står ni i arbetar. Ni packar på det på andra. Ni vill inte ha det själv. Inte stå här och tala om för mig vad jag tycker. Inte stå här och tala om för mig att jag skyller på enskilda invandrare. Det gör jag inte. Jag skyller på dig och på din politik. På den statsminister som företräder den regering där du sitter. Det är ert fel att det har blivit så här. Det är ingen annans fel. Det är alltid så att det landar i att alla samhällsproblem ska lösas med att det är invandrarnas fel. Och det, nej, tror jag de flesta. Det tror jag de flesta. Får jag tala till punkt Kim också? Åk till Malmö och se hur situationen utvecklas där de senaste 30 åren. Och till Stockholms förort och titta på hur det utvecklar sig där. Eller för den delen stora delar av Göteborg. Jag tyckte det sammanfattades ganska bra av en äldre dam jag träffade på för inte så länge sedan just i Göteborg. När hon sa, snart har vi inget land kvar.